Kvarloppet. Där går grindarna upp. Klockan tickar. Det blir en lite sämre start för nummer 2, Maccabeo. Som är några längder efter nu när vi går in i upploppssvängen. Vi brukar ta en mellantid här vid 500 meters pålen där de är nu. Och då är tiden 21-22 sekunder och det är bra det. På väg in mot mål då med nummer 1, Gerardina i täten. Hon går dessutom med järnskor, den här hästen. Vi har 40 sekunder ungefär där. Och det ser mycket bra ut för allihopa det här. 50 sekunder har vi ungefär där. Och då är hästarna ju nästan i mål. Så jag tar för givet att alla har klarat sig.